Förvaringstips. För lätt förvaring, lossa axelskruvarna och ta bort hjulet och antingen luta eller häng din hjulsnedskiffel på väggen. På andra modeller kan hjulet dras av axeln efter att du tagit bort låspinnen från axeln. För sommaren eller längre förvaring av modeller med enkel ram separeras ramen genom att ta bort de två bultar som håller den övre ramen eller nedre ramen och delarna kan lätt förvaras kompakt på en hylla. För tillfällig förvaring kan du lämna hjulet på, ställa hela hjulsnedskiffeln på bladet och luta den mot väggen. Eller så kan du lämna din hjulsnedskiffel inkörd stående i en snödriva så att den inte välter.